Tak, tak. Fan god. Tack, tack. Tack, tack. Hela. Ja, redig killen. Kom. Ligg. Ligg. Sitt. Ligg. Sitt. Ligg. Sitt. Varsågod. Bollen. Oj, bollen. Oj, bollen. Oj, är det någonstans? Tack, tack. Tack, tack. Fago, tack, tack. Kommer den? Får jag den? Tack, tack. Tack, tack. Bra! Sätt dig. Tack, tack. Nu får du leta själv. Ja, det är riktigt killen! Tack, tack. Får jag den nu då? Fago.